Roger, runners. Radio start. Riders, ready. Watch the gate. Här är ett riktigt, riktigt tajt gäng som kommer in i första kurvan och även ut. Här kommer vi få se en fighter. Vi har en tuff sådan i ledning här. Det är nummer 83, Ludvig Bolin, som har ledningen före 422. Ludvig Emerin som har en andra plats. Sen har vi en Märsta åkare, Kasper Trygg, på tredje platsen just nu. Det är så det ser ut, men det är ganska... Ja, inga större fighter, men i alla fall. 83, Ludvig Bolin tar ledningen för 422. Ludvig Enrin och Kasper Trygg på en...